Och så spannar han igen, skojar du? Men vad fan? Okej, du har Desperate Tray, okej? Okay? Du går in. Nej, jag har inte den. Vi gör så här, vi rollar. Och den som förlorar får springa in och aggra honom. Ja, precis. Det var det jag skulle säga. Okej, du får springa in. Jag ska bara få du får inte gå nära mig alltså, och ge mig inga boost eller. Se till så att de inte, bodyguardsen inte spanar och aggrar. Jag ska bara dricka så du kan. Jag kommer över, jag kommer bara springa iväg om en gång. Ja. Right, du går in och tar den. Kom med, kom med. En resetta nu. En resetta. Det var, jag fick allt. Break. Det var close och, oh shit. En grav. Hey, you there! Check out that noise! This guy's toast. Fucking, oh. Nora.